Nu är det fredag! Det är fredag! Nu släpper det här i alla fall. Ja, jag har den värsta morgonrösten. Ja, jag känner lite samma sak faktiskt. Och sen så, det har börjat snöa. Yes! Alltså jag älskar snö! Nu är det officiellt vinter, det är jul! Jag älskar vinter. Ja, det är den bästa årstiden. Det är mysigt. Alltså det är så härligt, så ljus. Ja, jag vet. Och det är liksom när man har gått igenom det här hösten och det är grått och nu är det snö. Mm. Det blir så ljust och härligt. Man kan ha en brasa. Alltså, allt är bra på vintern. Baka pepparkakshus. Ja, så här stora. Så här stora. Alltså, alltså vintern. Det är ju fantastiskt. Det är mysigt. Men du, hur har resten av din vecka varit? Förutom snön. Det har varit bra. Ja. Dels har jag känner att jag har blivit lite, så här, lite smått förkyld. Men det är ju snart vinter så att jag antar att... Det är lätt att bli förkyld. Så det är inte jättekul. Jag har varit inne i studion också. Och så har jag spelat in en låt som jag är väldigt nöjd med. Så det har gått bra. Och jag fick liksom, jag är väldigt nöjd för jag fick till liksom några snygga liksom grills och lite så här. Vad nice. Yeah. Det är bästa känslan när man kommer från studion. Ja. Och man är så här nöjd. Ja, man är jättenöjd. så det där har jag liksom. Och nu när jag liksom har suttit och liksom lärt mig musik mer liksom och mer sett med musikgrejer, musikprogram och sånt, så har jag mer förstått liksom, jag vet hur jag vill ha det så här liksom. Men vad kul. Så att jag känner liksom att nu är liksom en del av de coola så här. Verkligen. Så jag är glad. Verkligen. Hur har din dag varit? Eller hur har din vecka varit? Ja, min vecka, alltså det var superstressigt i skolan. Mm. Alltså det är så här mycket nu när det börjar bli jul och man terminen är de slut. De bara trycker in alla prov. Att de bara prov, inlämning. Alltså det är kaos. Ja. Så jag har varit sjuk också, förkyld på det. Så det har ju varit lite kaos. Gud, men jag börjar bli friskare nu. Ha? Jag är lite förkyld fortfarande. Så ja, annars är det bra. Skönt. Ja. Alltså jag vill ju dels prata om Mello. Mm. För nu har ju deltagarna liksom... Avslöjats. Presskonferensen har varit. Exakt. Ja. Och jag skulle... Alltså så här... Jag tycker det är lite tråkigt. Alltså, de som är med och deltagarna är ju grymma. Så. Men jag tycker det är dåligt av... Alltså, produktionsbolag, eller vem det nu är som bestämmer vem som ska vara med. Just eftersom att... Alltså, nästan alla deltagare har varit med flera gånger. Mm. Alltså, de köper lite för säkra kort kanske. Exakt. Ja. Anis Don Demina, Malou Pritz som var också med förra året. Och vi har Robin Bengtsson, han åker hela vägen till Eurovision. Liksom, och, så att det är lite samma artister. Alltså, så det är lite så här, jag har alltid sett fram emot Mello. Men nu är det lite så här att jag kan ju bara kolla på SVT Play liksom, och hitta det där. Liksom. Ja, men alltså, jag håller med dig i vad du säger. Jag tycker att alla som är med är sjukt duktiga. Ja, alltså de är ju artister av en anledning. Absolut. Men jag håller med, det är lite tråkigt att det är samma artister liksom. Ja. Jag känner en som ska vara med nu. Mm. Som heter Paul Ray. Okay. Så lycka till. Häftigt. Så om det är någon som jag hejar på så är det honom. Ja. Så han är grym. Så det ser jag fram emot. Mm. Men det är såklart liksom, man vill ju hela tiden ha nya, och det är tråkigt att nya artister, nya som vill bli artister, inte får visa sig i tv liksom. Mm. Som du sa, de spelar säkra kort med då, liksom, att de vet att de här har varit med förut, att de klarar det, för det är mycket press som är. Precis. Att vara med i Mello är ju väldigt, alltså det är ju mycket press, alltså det är ju hela Sverige kollar typ liksom, så att... Ja, men precis, men jag tycker att de borde ta in lite fler nya liksom, för man vill ju ändå, man vill ju upptäcka fler. Exakt. Och det är det som är så kul med så här stora program. För att typ Idol och alla de här programmen, det är till för att man ska upptäcka nya artister. Mello är ju så här, det handlar ju mest om låten. Och det är redan etablerade artister som är med där. Men jag menar att vi har så många etablerade artister i Sverige att vi borde ha fler än vilka som är med. Och grejen är numera, alltså, det har vi ju hört det, numera för att bli artist liksom, eller sångare eller vad man nu... Man behöver inte kunna sjunga. Nej, precis. Det finns ju så mycket annat. Anis Don Demina skulle väl typ rappa. Alltså, det finns ju flera grejer, men skivbolagen, oftast så vill ju de, alltså om man har följare på sociala medier så är det oftast, man vill liksom, för det är liksom man lätt. Man vill få lyssningar liksom. Exakt, då vill ju tjäna money. Men vill du, apropå det här med musik och allting, ska vi ta upp lite våra
historier. För det har egna... några som ja. Undrar liksom, om hur vi absolut. Har börjat med musik. Ja. Vill du börja? Eller ska jag spela in? Det kan jag göra. Kör du, börjar du. Ja, så att... ja, men jag har ju alltid så här... Jag har ju alltid sjungit. Ja. Och jag har uppträtt. Och ja. Så här, vann talangjakten i skolan när jag var... Vad var jag? 11-12. Mm. Någonstans där. Så jag har uppträtt på massa olika talangscener. Du vet, sådana här sångtävlingar mm. som finns i hela Sverige. Så vi har åkt runt och sjungit och lagt ut på Instagram och allting. Så en dag så... fick jag bara en DM på Instagram från ett skivbolag som mm. ville boka in ett möte. Och vilket var helt sjukt. För jag mm. var liksom som... Alltså du vet, det finns så många idag som bara lägger ut videos på Instagram. Mm. Och jag känner mig precis som dem. Mm. Och så bara får man en DM att nu ska jag boka in ett möte med ett skivbolag. Det är typ det största ja. Man kan göra. Och så vi gjorde det. Och vi skrev kontrakt lite senare. Och efter det har jag släppt min debutsingel, Kinda mm. Cool. Som den är bra. Tack så jättemycket. Den är bra. Jag är väldigt stolt. Vi kom precis upp i 100 000 spelningar. Ja, grattis. Tack så mycket. Så det är mycket musik på gång nu och det kommer ännu mer. Så att, ja, det är min lilla historia. Det grundar sig på sociala medier. Gud vad kul. Ja. Men det sociala medier är ju... Många artister blir upptäckta på sociala mm. medier. Liksom. Men det är ju dagens sätt att komma ut. Exakt. Alla har det nästan. Ja. Hur min... Alltså jag har ju också, så här, som du sa, sjungit och jag har varit med... talangtävlingar mm. och så. Mm. Jag tror jag var ju med, kommer inte ihåg hur det var, men i Stjärnskott, vet du vad det är? Det har jag varit med i. Ja. Så där var jag med och jag tror jag kom trea i finalen. Vad coolt, ja. Och etta kom ju då Tusse, som häftigt. Nu också är med i Idol. Ja. Och han har ju kommit till final också. Jag vet, det är så sjukt. Som är idag. Ja. Finalen är idag. Så, just det, när han släpps. Ja. Vad coolt. Så att... ja, det ska bli spännande. Jag är på honom. Han är grym. Han är grym. Och sen så skrev jag en låt tillsammans med en kompis. Och sen när jag var med julkalendern så var Nicki Amini med i julkalendern. Uh-huh. Som en jury för den här jultävlingen som vi hade i julkalendern. Så jag gick fram till Nicki. Hon är med i Idol för er som inte vet. Hon är jury där i Idol också. Och så gick jag fram till henne och så bara... Ja, men vill du lyssna på en låt som jag skrev tillsammans med min kompis? Liksom. Så hon lyssnade på den. Hon tyckte den var bra, liksom inget mer än så. Och sen så hörde hon av sig någon månad senare. Eller så. Och sen så bokade hon... Eller då frågade hon hur det gick med musiken. Och så visade henne en till låt som jag hade skrivit tillsammans med kompisen. Då. Och... Så då bokade hon ett möte med några i musikbranschen. Och sen så fick jag liksom så fick jag testa och skriva låtar med låtskrivare och sjunga in låtar och ja men det liksom de, vad roligt. Ja, så det var jättekul. Det var lite som en så här, mina första sessions liksom. Ja. Så det var kul för det var en helt ny värld liksom att få göra det här. Ja verkligen, att stå i studio och så där. Ja, och vara med och göra grejer liksom. Allt efter den andra så fick jag börja släppa låtar liksom, som alltid har varit min dröm. Ja. Så att jag blev ju jätteglad. Alltså det var ju... Men vad coolt att du liksom vågade gå fram. Och bara... Ja, nej men det... För ja. Det kan ju vara lite svårt att det våga ta mod. Och jag vet inte riktigt hur jag... Ja, jag hörde mitt målråd. Jag hörde. nej men jag vet inte riktigt hur jag vågade. Men på något sätt så tänkte jag liksom, now or never liksom. Och man måste ju liksom våga... utmana sig själv och sina rädslor liksom också. Men det kan vi ge som tips till er som faktiskt vill jobba med musik eller kanske något annat liksom. Ja. Att våga synas för att det är liksom det är så man blir stor. Ja. Du behöver inte vara absolut bäst på det du gör. Nej. Men om du syns mest så är det du som kommer lyckas. Så det är det viktiga. Ja. Ja. Och sen så grejen är och sen liksom, också numera så handlar det väldigt mycket om man skriver själv eller om man kan producera eller om man kan spela instrument. Alltså det är också ett tips till er som vill bli artister, liksom, att kunna det. För så nu jag har ju liksom nördat mig in i Logic Pro X som är ett musik... inspelnings... eller typ så här redigeringsprogram för musik. Exakt. där man skapar musik. Jag glömde bort ordet vad det heter nu. Men, där man producerar musik och sjunger in vocals och sånt.
Och så nu har jag nördat mig in i det. Så nu har jag liksom lärt mig hela det här musikprogrammet, så heter det. Så nu sitter jag ju mycket liksom och alltså jag har lärt mig, nu har jag precis lärt mig så baréackord också på gitarr. Det är svårt. Men det är svårt för du måste liksom, det är att man har ett helt finger på en hel rad liksom, för att det ska låta. Och det är svårt för att man måste träna upp musklerna i handen liksom för att Det är coolt att kunna. Så, jag är glad för det. Så nu har jag lärt mig det, så jag sitter också och spelar mycket gitarr och piano och skriver låtar liksom. Så det är också jättekul. Ja, men det gäller att lägga ner tid på det man tycker om. Exakt. Ja. För att, alltså, precis som i andra sporter där man ska lägga ner, alltså det sägs att man ska lägga ner 10 000 timmar på det man vill bli bra på. Det är precis samma i musik. 10 000 hours. Yes. Nu, för att till exempel, det som är så jobbigt i musik, det är att det är inte bara så här, okej, 10 000 timmar på sång. För idag behöver du lägga ner 10 000 timmar på sång, 10 000 timmar på piano kanske, 10 000 timmar på gitarr, 10 000 timmar på logic. Det är så många timmar. 40 000 timmar. Så extremt mycket timmar måste lägga ner. Så blir 50 år plötsligt. Ja, helt sjukt. Nej, men... Men det är viktigt att lägga ner tid på det man vill göra. Och om du gillar det tillräckligt mycket liksom, så har du ju drivkraften att göra det. Liksom. Du gör det liksom för att du tycker det är kul. Och ja, verkligen. Alltså, om man verkligen tycker om det, då är det ju inte jobbigt att sitta. Alltså, jag sitter ju hellre och spela piano i 4 timmar om dagen än att sitta och plugga liksom. Det är inte jättebra, men jag fattar. Så att det finns ju flera vägar att gå, om man säger så. Ja, men verkligen. Man vet ju aldrig, alltså, om man uppträder på så här små scener, som typ så här, ett hotell eller restaurang, man vet aldrig vem som sitter i publiken. Exakt. Det kan sitta en stor musikproducent i den här publiken. Exakt. Och du har ingen aning. Du kanske bara, men det där är en vanlig pappa typ. Men alltså, det kanske är liksom riktigt stor människa inom musikbranschen. Så att ta aldrig någon för givet, för att i musikbranschen man vet aldrig liksom. Här, shit. Ja. Tipsen alltså. Här tipsen. Vi bara matar ut dem nu. Vi bara matar ut dem. Nej, men på riktigt liksom. Det är viktigt liksom. Och fortsätt liksom. Så. Ja. Härligt. Så, och oftast, det har jag tänkt på. Jag har ju liksom, jag har inte riktigt, jag skulle säga att jag bestämt mig, men jag släppte ju först 2 låtar på engelska. How I Know I Ask You Out. Och sen så ville jag ju testa lite på det svenska spåret liksom. Och sen så då släppte jag Lov, som jag skrev tillsammans med Josefin Glenmark bland annat. Och sen nu så släppte jag till svensk låt. Och på tal om svenska låtar, jag släpper en ny låt nu den 27 december. Härligt. På svenska. Så det är jättetaggad på. Men oftast, även liksom om jag gillar att skriva och sånt tillsammans, så hela tiden när jag sitter själv hemma och skriver låtar, så får jag alltid idéer på engelska. Men det kanske är att man blir så himla influerad av topplistorna. Det kanske det är så. Vad tycker du bäst om att sjunga? Svenska eller engelska? Det var en svår fråga. Jag vet inte. Jag skulle inte vilja bestämma. Men... Nej, man kan ju variera såklart. Ja, exakt. Men för jag tycker att det är jättesvårt att skriva musik. Men när jag väl skriver om känslor, eller om jag skriver om en speciell händelse som jag bara vill få ut, då skriver jag nästan alltid på svenska. För att jag tycker att jag får ut känslorna mycket mer. Men när jag står på scen så sjunger jag bara på engelska. Men det är ju lite, så det är ju lite varierat. Alla är ju liksom, alla är ju olika liksom. Så att, jag vet inte. Nu sitter jag liksom mellan att skriva demos på engelska och sjunga på svenska. Men det är inget fel det liksom. Nej, men om du ska förklara din så här musik, när du sätter dig ner och skriver. Om du ska förklara din musikgenre som du skriver. Hur skulle du säga då? Det är lite pop. Ja. Alltså det är ju pop. Jag vet inte. Ofta så liksom har jag, när jag skriver låtar, så ibland utgår jag från ackord, alltså om jag hittar några snygga ackord liksom på pianot eller gitarren eller vad det nu är. Så kanske min favoritapp är på min telefon, och det är Röstmemo. Alltså det alla sångares favorit. Ja, men det är Röstmemo. Det är ju helt fantastiskt. Man spelar in sin röst. Det är den bästa appen jag någonsin har. Och jag säger 1000 inspelningar. Alltså, så fort jag kommer på någon text eller något så bara... sjunger jag in den. Eller om jag kommer på någon melodi eller någon beat eller liksom. Så går man bara in där när man ska skriva en låt och bara... Ja, men det här är nice. Och så har jag säkert 100 olika
judiskt fel som heter idé. Så här. Ja. och egentligen så ibland så bara, det kan ju vara en idé från en ny låt, eller ibland så när jag har skrivit en låt så kommer jag på en idé vad det är för en refräng eller liksom. Så jag är egentligen ingen ordning på dem, som jag egentligen borde göra. Men jag orkar liksom inte skriva idé. Så ibland har jag bara skrivit idé bra. Ja, den här var bra. Någon gång har jag skrivit idé bra med två utropstecken. Liksom, bara för, alltså, ännu bättre. Ja, nej, men du vet, så det finns, men du vet, det är så roligt liksom. Och ibland, så det beror ju helt på. Ofta så får jag, som du sa, med känslor liksom, att ofta så är det lättast att skriva när man har någonting man vill få ut. Alltså en känsla eller någonting. Ja, precis. Ofta så tycker jag det är svårt att liksom bara sätta mig i en session och bara skriva. Mm. Alltså så här. Det är såklart det går, men man måste ju liksom komma in i mode och man måste hitta någonting att skriva om. Ja. Och en historia, och ibland så kan du utgå från en titel på en låt. Alltså, precis. Eller om, alltså det finns ju, alltså det finns så många olika vägar att gå och skriva en låt, och det beror helt på. Och det är också en sån här grej, du måste bara fortsätta och fortsätta och bara hela tiden. Alltså, ju mer låter du skriver, ju bättre blir du på det. Alltså så här, ju mer du skriver texter på, eller matte, alltså ju mer mattetal du gör, ju bättre blir du på matte. Precis. Över liksom. Exakt. Och ofta så tar man ju inspiration från låtar. Alltså, jag lyssnar ju väldigt mycket på topplistor och liksom. Jag har ju en egen... Lyssnar du på svenska topplistan eller är det världens topplista? Både och. Ja. Jag har ju en spellista som heter Adrian's Favorites på Spotify. Oh, international, Och då ska jag gå in på den. Ska jag har, alltså jag gillar min favoritlåt just nu. Eller det är en på svenska och en på engelska. Och en är den här Lev nu dö sen av Miss Li. Ja, den är fin. Och sen Stay av Zedd och Alyssa Cara. Den har jag aldrig hört, tror jag. And stay a minute. Just det. Och de är ju helt grymma. Ja. Så ofta så liksom, så bara, de här ackorden är snygga i den här låten. Bara, vad är det för ackord? Och så bara försöka hitta ackorden liksom. Precis. Och sen så kanske använder de i min. Alltså du vet, man vill så mycket och inspireras av liksom. Har du någon favoritlåt? Just nu, alltså jag varierar så mycket. Men jag lyssnar faktiskt inte alls typ någonting på topplistan idag. Nej. Jag lyssnar just nu väldigt mycket på en låt som heter Dang med Mac Miller. Tycker jag om, har fastnat väldigt mycket för. Sen så lyssnar jag på en låt som heter... vad heter den? Det är Westlife. Som vad heter den? My Love, kanske den heter. Overseas from coast to coast to find a place I love the most. Where it feels so great to see you once again. Den måste heta My Love. Okej. Okay. Ja, den är fantastiskt fin. Ja, men jag vet, du gillar ju lite så här äldre musik. Men det är också så här, det är som, jag vet ju, Benjamin Ingrosso till exempel. När han skrev den här, eller när All Night Long. Ja. Alltså många trodde, till och med jag, i början när jag hörde den låten först, så bara, shit vilken hit Benjamin Ingrosso har gjort. Men egentligen... Det här är lite ont i mitt hjärta att du inte visste att det inte var originalet. Ja, men, och sen så får jag reda på att det var liksom en cover. Ja. Alltså det är ju faktiskt någon för 100 miljoner år sedan typ, som har gjort den här låten. I ett alltså helt annat, han har gjort om den till en mer poppigare variant. Precis. Men jag märker för det är med tanke på hur länge musik har funnits. Ja. Nu börjar det bli lite så här, vad mer kan man göra? Alltså det är så här, hitsen har skrivits nu. Jag vet inte hur mycket mer hits kan man skriva egentligen. Jag alltid skriva mer hits. Nej, för sig, det går ju. Men det, jag som, tänker... det var ju som någon som, jag kommer inte ihåg vem det var, men det var någon Max Martin som sa att alltså steal from the best liksom. Att det bästa man kan göra och skriva en låt är att stjäla från de bästa. Ja, eller ta inspiration. Eller stjäla. på ett snyggt sätt. Alltså, du ska inte skriva samma låt. Alltså, så här. Men du ska ta ackord så ha någon melodi. Kanske inte hela refrängen, men en liten melodi där som du gillar. Försöka göra en egen. Alltså, du vet, det finns mycket varianter man kan göra. Liksom. Men har du någon speciell artist som du brukar ta lite inspiration från? Eller stjäla ifrån. Min favoritartist är ju... Alltså skrivmässigt och sångmässigt är ju Shawn Mendes. Det är min favoritartist. Men just så här, producentmässigt så tycker jag Zedd då, som har gjort det mest dig. Han är så himla bra på att producera. Och han är ju helt grym. Alltså han är ju helt, tycker jag. Liksom. Ja, och hans låtar är ju hits med liksom, 900 miljoner streams. Liksom. Ja, det finns en anledning till att han är stor. Liksom. Exakt. Men han är ju grym.
Du då? Oh, nu kommer det svåra igen. Jag tycker det är svårt att välja en favorit. Ja. Men jag måste ju säga, jag har ju fastnat för Mac Miller på senaste tiden. Ja. För, men jag kan typ en och det är hans låtar. Så det är det som... Det är det som, nej, två kan jag faktiskt. Men det är det som, ja. Men det är, han har fastnat väldigt mycket för. Ja, sen alla de här gamla... Stevie Wonder är fantastisk. Ja, så det finns ju alla de där. Ja, vad ska man säga? På tal om gamla artister, ja. Nu kommer man ju stennörda i de här All I Want For, alltså Mariah Carey. Och jag klarar inte av det. Ja, alltså men, det... Nej, men, och det jag bara märkte, jag bara gick in för jag ville lyssna på den där låten när någon frukost när så här, så satt jag och mamma och så bara, hade vi värsta, när det hade börjat snöa så hade vi liksom så här, jultema liksom, frukost. Tända ljus och allting. Ja, och så såg jag, hon har ju släppt sin nya så här, anniversary edition liksom. Alltså en ny edition som ett album av hennes jullåtar. Så hon typ släpper sina låtar igen. Typ. Ja, det visste inte jag. Nej. Och, men det är ju, och de, alltså, de är bra. Mm. Men problemet med dem är att de, man har hört dem så mycket. Ja, men precis. Alltså, och hur länge som helst. Ja, så att ibland så, till slut som du sa, åh nej. Alltså man blir lite uttråkad. Ja, men alltså, jag tycker att de bästa jullåtarna, det är de här... lugna, jassiga. Ja, som man bara så här har på i bakgrunden så här, have yourself a merry little Christmas. Mm, de är här. Oh, alltså i mitt hjärta. Ja, nej, men, och sen, jag vet ju Justin Bieber, han släppte ju också något julalbum. Mm. Men det är lite nyare, det är inte lika mysigt och jassigt. Nej, det kanske inte är, men de är ju även lite... Men Justin Bieber har ju en låt som, det är också en cover då, men The Christmas Song. Ja. Chestnuts roasting in an open fire. Den är ju så fantastisk. Men de är... Och ofta så är ju alltså många artister, stora artister, gör även covers på liksom, låtar. Ja, liksom. Men alltså det, jag tror att det är det som slår väldigt mycket idag. Att göra nya versioner och egna tolkningar och äldre, av låtar. Äldre låtar liksom. För att äldre låtar är så bra. Det går typ inte att slå låtarna som kom på 80-talet. Men jag tror också, jag tror många av de som lyssnar på podden eller kollar på podden, när jag sa det här med Benjamin Grosso, jag tror inte många vet det liksom, att det är inte hans låt. Nej, men precis. Så att liksom, eftersom att man har inte hört de här äldre låtarna liksom, från 70, 80, 60, alltså talet liksom. Jag älskar ju att sätta mig ner och så här, ta typ en gammal låt och bara köra lite nice akkord till det och göra en modern version av det. Det, alltså, det är så bra, det blir så bra. Ja, det är härligt. Ja, men vad känner du? Känner du att vi ska göra lite tre snabba? Ska vi göra det? Ja. Jag är taggad på det. Jag är väldigt taggad. Okej. Ska vi köra? Kör. Pop eller rock? Pop. Rock. Tycker du det? Ja. Ah. Yes. Alltså, både och. Alltså, så här, jag sjunger ju och jag lyssnar mest på pop. Ja. Men alltså, det, jag gillar inte så här hård metallrock. Nej, när de skriker liksom. Ja. Nej, jag gillar inte så här, heter det scream? Jag vet det är någon så speciell sångtyp som är helt omöjlig att sjunga om man inte har övat på det. Ja. Och det förstör typ rösten jättemycket. Men det är det som brukar vara i så här metal. Ja. Det tycker jag inte om. Nej. Men ibland kan rock vara. Alltså, alltså rock är så fantastiskt bra. Tänk, alltså så här Kiss, AC/DC, det Queen. Det är så fantastiskt bra. Jag blir helt lyrisk. Ja. Nej, det är sant. Ja. Men ja, så jag, jag skulle fortfarande säga pop. Ja. Men jag tror... rock mer liksom som AC/DC, Queen, messy rock, inte metal liksom. Nej, precis. Julafton eller födelsedag? Mm. Jag skulle säga julafton. Det jag gillar med julafton är att man så här, det byggs upp så mycket och det är så mysigt runt det, men födelsedag just nu i alla fall, jag älskar att bli ett år äldre. Ja, men det är ju sant. Man vill alltså, ju bli vuxen när man är liten. Ja, men jag vet att om några år kommer jag ju vilja bli liten igen, men just nu så vill jag ju bara att det är min födelsedag. Ja. Men jag skulle säga julafton. Jag tror också, dels så är det ju familjen eller kompisar man samlas och man delar ut presenter till varandra och alla är glada. Mm. Och liksom, alltså det är också kul att se andra glada och inte, alltså på födelsedagen är det bara du som får presenterna. Liksom. Ja, men precis. Så att, och julafton tycker jag är väldigt mysig liksom, och det är mysig stämning och oftast, alltså den 24 är man ju ledig från skolan liksom. Och ibland på födelsedagen så ska man vakna så här, 6 på morgonen med frukost och så ska man gå till skolan en hel dag. Liksom. Ja, det är inte jättemysigt. Nej, men också det här att typ, det är mycket mysigare att komma fram till någon på julafton och ge den en kram och bara god jul. Båda är så här på mysigt humör. Födelsedag är så här, folk kommer fram och bara grattis på födelsedagen. Och så är det så här, okej, det är fortfarande en vanlig dag. Ja, det är så här,
Julafton, det är något speciellt sen man var liten liksom. Julafton. Ja. choklad eller vaniljglass? Choklad. Det här är svårt. Ja. Oj, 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 vad svårt. Det beror verkligen på vad det är för vanilj. Nej. Eller... vaniljglass... jag skulle säga chokladglass med så här chokladbitar i. Ja, vaniljglass kan ju vara gott. Jag är inget fan av vaniljglass. Mina bröder är det. Alltså, de kan äta hur mycket som helst. Mm. Jag är inget fan av det. Det kan ju vara gott liksom att äta med liksom chokladsås eller något sånt. Alltså, men fortfarande tycker jag att choklad är godare. Alltså, om jag skulle få välja mellan choklad och vanilj skulle det vara choklad. Alltså jag lever ju för glass. Det är fantastiskt. Glass är gott. Så, alltså, det är väldigt svårt att välja mellan. Det finns många olika typer av chokladglass. Ja, jag vet. Men, alltså, jag gillar ju lite mer så här mörk chokladglass. Mm. Men vanilla ser väldigt gott det också. Ja, jag säger choklad. Ja. Lite mörk chokladglass. Choklad också. Okej, sen har vi också fått massa frågor från er. Som ni ställer, främst på Instagram, men också lite på YouTube och våra andra kommentarsfält vi har. Och DM går ju också bra. Och alla frågor är helt anonyma. Vi nämner inte era namn. Alltså, så att det är bara att ställa vilka frågor som helst. Fråga ett. Hur skulle det vara att vara kär i samma person som sin bästa kompis? Det här har jag varit med om. Och jag ska vara helt ärlig, jag lägger mig alltid. Jag låter kompisen få den. Gör det? Ja, jag har alltid gjort det. Du orkar inte ta en kamp. Nej, men jag blir så här, om jag väl får den personen då, vilket jag aldrig får, så det, alltså, jag kommer inte tycka om det när jag vet att min kompis också tycker om den personen. Nej. Så jag vet inte, jag lägger mig alltid. Jag vet inte riktigt om jag kan relatera till det. Alltså, det är såklart, jag vet ju inte riktigt vem min bästa kompis gillar. Liksom. Mm. Men... det är det, alltså ibland, men inte lika mycket som jag märkt, tjejer pratar mycket om det. Men nej, inte, vi killar pratar inte lika mycket om det. Det skulle så här, men det är inget så här vi sitter och diskuterar om liksom. Sen har jag liksom jag vet inte. Du skulle ge upp och ge kompisen killen eller? Ja, det har hänt flera gånger. Jag ger upp. Ja. Men så där har jag faktiskt inget riktigt bra svar. Jag vet inte. Ja, men det. Ibland har man inte svar. Nej, ibland har man inte svar. Det var dåligt. Det var ett bra svar på den frågan. Bra svar. Nästa fråga. Bryr ni er om en person har kort eller långt hår beroende på kön? Nej. Nej, det skulle inte gärna säga. Alltså, här... jag älskar ju hår. Jag älskar hår. Jag tycker att det är typ det roligaste som finns. Och jag älskar att titta på hur folk har gjort sitt hår och sådär. Mm. Och det är klart att man inte kan se det lika mycket ifall en person har kort hår. Och det spelar ingen roll vilket kön det är. Utan ifall en kille har kort hår så är det ju... alltså vi snackar kort, om de har rakat av sig håret. Så kan det vara så att man kanske inte ser lika mycket vad de har gjort med håret. Men jag tycker inte att det är ingenting jag liksom bryr mig om. Nej. Jag tycker fortfarande att det är snyggt. Ja, liksom. Absolut. Nej, men det är typ samma. Ja. Alltså, det är ingen egentligen stor grej liksom, beroende på vilket kön du har. Liksom. Jag bryr mig verkligen inte om ifall en tjej har kort hår eller ifall en kille har långt hår. Ja. Och bryter mot normerna på det sättet. Jag tycker att det är skitsnyggt båda två. Ja, exakt. Nästa fråga. Ska man säga till en person att den är snygg eller inte? Detta är en bra diskussionsfråga. För att... alltså, det är klart att man ska säga att en person är snygg om man tycker det. Ja. För att det, alltså, det gör ju personens dag. Alltså ifall någon skulle kalla mig snygg, det är klart att jag blir skitglad då. Ja. Men också så här, ifall det står personen bredvid och så säger jag inte det till dem. Nej, det är sant. Och då ska man inte pressa för... alltså, jag tycker komplimanger ska ju komma från hjärtat. Det ska inte vara så här att ifall jag ger en komplimang till mamma så ska jag inte känna mig tvingad att säga det till andra för att vara snäll. Men också att det kan ju bli så här, okej, okay, men då tänker du kanske så här, har inte jag fixat mitt hår? Eller bara så här. Nej, exakt. Men alltså, jag tycker det är lite blandat. Ja. Jag brukar väl, alltså så här, jag tycker liksom att snygg kan ju egentligen, men alltså, du behöver inte gilla personen för det. Nej, absolut så att, inte. Så det är egentligen ingen alltså, så här, stor grej, liksom. Du gör bara personen glad, liksom. Men ifall då det är snyggt så skulle man säga det, liksom. Ja, men det ska inte vara fake. Man ska inte... Nej. Komplimanger som kommer från hjärta. Ja. För annars betyder det liksom ingenting. Nej, exakt. Annars är det bara tomma ord. Ja, precis. Men jag, alltså...
förlåt. Ifall man är själv med en person. Ja. Då tycker jag definitivt, ifall du tycker det, att säga det liksom rakt ut. Mm. För att man blir bara glad. Och det påverkar ingen annan. Så att, ja. Säg till personen om du tycker den är snygg. Ja. Herregud, man blir bara glad. Det har varit vårt fina svar. Ja. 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 Det var typ det. Det var det. Vi har pratat om lite sen musik kul. Och grejer. Det är kul att podda. Det är riktigt kul. Det är roligt. Även om man bara låtsas som att vi pratar mer just nu när man kommer. Men vi vet att ni finns där och vi älskar. Men det är lite sjukt ändå. För det är bara en kamera vi pratar in i. Men, ja. men det känns som att de är där. Jag ser framför mig hur de sitter och tittar på oss. Jag ser dig. Och bara... Nej. Men alltså, det är skitkul. Ja. Och som sagt, skriv in era frågor till oss på vilka sociala medier ni än känner för. Ja. Vi svarar bara på frågor anonymt. Vi tar aldrig upp era namn. Nej. Så att, följ oss på våra sociala medier. Ja. Där finns ju på, alltså podden finns ju på YouTube också. Mm. Så ni ser på YouTube oss. Så kommer det upp här vad vi heter på sociala medier. Ja. Men för er som lyssnar kan vi säga, jag heter på Instagram Klara Almström och på TikTok Klara.Almström. Om man inte kommer ihåg fel. Och jag heter Adam Marcus på Instagram, YouTube och så. Och sen på TikTok och Snapchat heter jag Adam_Marcus. Härligt. Härligt, härligt, härligt. Härligt. Ah, ja. Hörrni, vi ses i nästa avsnitt. Ni får ha en sån bra adventsvecka nu. Ja. Jag skulle säga god jul, men vi har... Det är snart så. Snart god jul. Ja. Men jag hoppas ni har en underbar fortsatt bra dag. Mm. Och vi älskar er. Puss, puss. Puss och kram. Hej.